Hey, this soy lim ham o de taren parkeri te nol tugo fira tin mat. Am bet mas bet ala afi. Arif ke SMS parkeri. Man SMS a de ta numre meri de fein numre. O feder se da. Exakt. Til de ta numre. Okay. Det kom jag hit förra veckan. Mm-hmm. Jag gjorde så. Och jag fick ett sms tillbaka. Ja. Jag tror det är jag. Man kan lita på detta som kommunen. Ja. Har satt där. Man kan inte lita. Sen när jag kom tillbaka, det skrev avsluta. Fick avsluta till detta. Mm. När jag skrev avsluta till detta, det skrev, det var ingen start. Mm-hmm. Denna bilen. Okej. Okay. Och när jag tittade på sms som jag fick, då skrev att vi har ingen sms-parkering. Okej. Okay. När ni har inte sms-parkering, varför ni har detta så? Sant. Det är knas. Korruption. Det är att lura folk. Faktiskt. Detta är inte jag, bara jag som gör detta misstag. Ja. Ni vet. Det är sant. Varför det ska vara här, när ni har ingen... SMS-parkering. Exakt. Jag ska prata med de som tar hand om parkering. Ja. Malmö kommunen. Vem tar hand om detta? Vem har satt detta skylten här? Det låter bra. Ta hand om detta. Detta är Lindhamn. Kan du ta hand om det? Ja. Härifrån. De som vet vad precis vill detta. Det är fint område, men man måste vara vuxen. Men som de förstår, vad är detta? Ja. Ge mig. Så här. Jag tror att ni känner detta området. Mm. Detta är SMS-parkering. När man gör detta och får SMS och läser inte SMS:en, kanske man var lite slarvig, man har lite bråttom. Man får böter på 600 kronor. Och den heter korruption. Den heter något fel. Det är ett sätt att lura folk. Jag vet inte. Det är uppgift att ta hand om folk. Inte tjäna pengar på folks misstag.